Hej hej! Jag skulle vilja tipsa om nya versioner av två spel som jag gillar. Ja, när Hitster kom förra hösten så blev det en omedelbar succé. Och jag kan se att det har spelats flitigt hemma hos mig. Nu har det alltså kommit en ny variant med 300 nya låtar. Internationella och svenska hits. Nutid och dåtid. Och för att kunna spela det här, så precis som tidigare, så behöver man en smartphone. Och man behöver ha Spotify installerat. I den här lådan så finns det kort med QR-koder. Man utser en DJ i sällskapet som skannar ett kort, och då ska den vars tur det är gissa när den här låten släpptes. Låten spelas upp på Spotify då. Så ska man då placera de här korten i en tidslinje. Precis som i Nadå, som vi ska prata om alldeles strax. Det här är verkligen så sjukt roligt. Helt galet kul. Perfekt partyspel. Men det funkar också för familjemyset. Jag kan inte rekommendera det här nog. Du måste helt enkelt testa. Så har vi då Nadå, som har blivit en klassiker vid det här laget. Det har kommit en helt ny version. Och det funkar ju precis som tidigare, som att man bygger en tidslinje där man placerar olika händelser. Och händelserna de kan ha utspelat sig ända från början av vår tidräkning fram till idag. Och man kan vara 2 till 8 spelare, men man kan välja att spela i lag så ännu fler kan vara med. Och det som är roligt med det här spelet tycker jag är att man behöver ju faktiskt inga speciella förkunskaper, eftersom man gissar årtal. Det gäller ju bara att liksom passa in dem på tidslinjen, så att alla kan ju vara med. Och det är ju superkul. Och man lär sig också något på kuppen. Ja. Och Nadå finns ju också i pocketvariant. Här har vi faktiskt också en ny version, och det är mat och dryck. Det är ett roligt ämne att förkovra sig i. Och sen tidigare finns det ju bland annat ökända brott och kriminalfall. Berömda kvinnor med flera. Och det som är roligt med de här pocketversionerna, det är ju att man kan kombinera dem med varandra och göra ett större spel med fler kort. Så det är ett tips om man inte vill köpa den stora versionen av spelet. Ja, men nu när det börjar bli höst och det lider mot jul, då vill man ju inget annat än att spela lite sällskapsspel, eller hur? Så ha det så kul, så ses vi. Hej hej!